Nu kommer fan, kom! Jag har inte kommit ut ju. Kom nu, kom! Då är det bara först. Härligt, tar vi sidan igen. Det är smekningar de här bollarna nu. Känner du som jävla sköldpadda? Jag tänkte på skalbaggarna. Ja. Han får ju vänta. Kom efter mig, Ben! Säg det, Janne! Är du med? Sen Silan. Nej! Lobba igen! Två kvar! Så sista, Fille! Upp igen, upp igen! Ja, här! Upp med André! Upp med! Ja, men vänta! Ah, det ska du ta! Åh, får jag grejen som helvete! Upp! Där igen, mitt på! Upp, André! Kom ut på den, läkta ut! Nu är det mycket vilja, det är gött, Henke! Vad ska det se ut? Det är lite magmuskler där ju. Christian, hur går det? Va? Bra glid! Upp då! Ja, nu tror jag kommer ut! Kom igen, André! Upp! Men nu då? Gå igen, André! Upp nu! Det är jag nu. Kan smyga. Jag ligger som jag bara med här. Nej! Nej, den där är man. Jag lyfter med han buss. Så jag. Och Filip. Ja, men kasta lite små. 3 meter lång. Nej, men du ligger. Härligt, Filip. Jag får den nästan ner.